När du har bestämt vilken typ av event som du vill hålla så trycker du på skapa event i en av våra två eventlokaler. Gradängen eller hörsalen. Titta på våra videor om de specifika lokalerna om du är osäker på vilken lokal som passar ditt event. Väljer du till exempel Gradängen är det bara att klicka på skapa event i Gradängen i sidan om våra eventlokaler i Malmö. Då kommer du in till ett formulär där du kan skicka in dina eventuppgifter till oss. Fyll i formuläret från början till slut och skicka in. När du skickat in formuläret kikar vi sedan igenom det för att se om eventet följer våra riktlinjer och att allt ser snyggt ut. Vi har mycket erfarenhet av eventtexter och kan ibland skicka förslag på ändringar som vi tror kan förtydligas eller läggas till. När allt ser bra ut publicerar vi det på vår hemsida, bokar personalen som hjälper dig på plats under eventet och skickar en officiell bokningsbekräftelse till dig. Och nu är lokalen bokad, eventet är uppe på vår hemsida, teknik och personal är ordnat så att allt du behöver tänka på är att sprida eventet till relevanta nätverk och förbereda det innehåll som du vill dela. Och vill du hålla koll på hur många som har anmält sig kan du göra det enkelt på din profilsida på vår hemsida. Lycka till!